Hej och välkomna! Då var det symmetri på dagordningen. Definition på symmetri. När en geometrisk plan figur, ni vet när den är tvådimensionell bara, beter sig oförändrad vid spegling i planet. Tänk att ni har den mot en spegel eller mot en helplan vattenyta. När den beter sig oförändrad, då pratar man om symmetri. Spegelsymmetri. Om en figur kan delas i två lika delar av en symmetrilinje, eller i flera delar för den delen, delarna är spegelbilder av varandra. Om en figur kan delas i två lika delar av en symmetrilinje, delarna är spegelbilder av varandra. Här har vi då en kvadrat. Ska vi göra så här. Om vi delar den här kvadraten exakt på mitten där, delas den i två lika delar av en symmetrilinje. Delarna är spegelbilder av varandra. Ja. Här då. Ja. Och nu var det här en kvadrat. Blir det här då? Spegelbilder av varandra. Ja. Och. Ja. Och lilla pil då? Nej. Men kanske. Där. Ja, så blir det. Det är spegelbilder. Och även så här. Ja, va? Då ska vi titta på rotationssymmetri. En figur har rotationssymmetri om den kan vridas runt en punkt så att den ser likadan ut. Om vi tittar på här då. Nu ska vi se, nu ska jag göra så där. Om vi har en punkt här så kan den vridas runt så att den ser likadan ut. Alltså den där A där, vad säger du? Nej, det kan den faktiskt inte. Men H då? Vi sätter en punkt. Här. Kan du vrida den runt? Kolla nu. Och nu ser du att då blir den faktiskt likadan. Så vrider jag den ett halvt varv, 180 grader, så ser den likadan ut. Så då har bokstaven H rotationssymmetri, men inte bokstaven A. Vi tittar på de här figurerna. Hur många grader ska du vrida var och en av dessa runt sin egen centrerade punkt? Här har vi den centrumet, där har vi den centrumet och där har vi den centrerade punkten. Så att den ser likadan ut igen. Vi tittar på bokstaven X här. Om jag gör en liten markering när jag tycker att den ungefär kommer rakt upp här, så kan väl du fundera på hur långt du har behövt vrida den för att den ska bli. Här har vi där markering, där startade vi. Tänk på att ett helt varv då, kommer du ihåg, är då 360 grader. Så halva varvet blir 180, sen har vi 90 grader. Här va? Nu är den likadan igen. Alltså ett halvt varv 180 grader. Och den här då? N. Börjar där. Här ser den likadan ut igen då. Jo, ser du? Även den här. Där har du det. Ser du? Och stjärnan då? Här börjar vi. Där ser stjärnan exakt likadan ut igen.
och där. Då har vi liksom att i X's fall så gick det ett halvt varv 180 grader, i N's fall så var det 180 grader och i stjärnans fall så blev det ju 90 grader där. Så då har vi hur många grader från centrumspunkten och så likadan ut. Jo då, när du vrider en figur som vi gjorde på bilden innan med X, N och stjärnan så beskriver man rotationsordningen. Det vill säga hur många gånger kan figuren vridas runt under ett varv så att den ser likadan ut. Rotationsordningen kan räknas ut med en formel. Låt oss kalla rotationsordningen för N. Och då blir rotationsordningen N lika med 360 grader delat med det minsta antalet grader som man måste vrida figuren så att den ser likadan ut. Och det kallar vi för phi i det här fallet. 360 delat med phi. Och om vi då tar precis exemplet innan så skulle det ju bli 360 delat med 180 och rotationsordningen skulle bli 2. Vi tar ett exempel. Här ser ni X1 igen då. Vi tittar på det exemplet igen så ni förstår vad jag menar. Om vi startar här uppe då. Kommer ni ihåg att den behövde gå, hur var det nu då? Japp, ett halvt varv. Så. Och ett halvt varv är 180 grader. Då blir phi då lika med 180. N är lika med 360 delat med 180. Och det blir 2. 2 gånger 180 på 360. Så rotationsordningen är 2. Hoppas du är med på det. Då tackar jag för mig för denna gång och säger slut för idag.